Vad säger du? Säkerhetszon? Vad heter du mer än Joakim? Är det säkerhetszon? Springer här och fotar. Ja. Varför springer du här och fotograferar? För att det här är allmän plats. Fotograferar allmän plats? Ja. Ja, det var ju trevligt. Det ska vi ju ha i åtanke. Och jag sa också att filma detta här. Ja, men det gjorde du innan. Nej, jag tog still foto på det här, men jag kan ju filma nu att du filmar. Ja, men du, men, att du håller på här och tar foto på hela anläggningen. Vadå, hela anläggningen? Detta är parkering, ett vandrarhem. Våran garage. Med tanke på att det har varit väldigt mycket med bränder här runt om. Så har polisen använt. Ja, men ska vi ringa polisen då? Vi ska göra polisen, jag kan ja, göra men, det. Ja, men gör det. Ditt namn. Nej, ring polisen. Joakim. Jag säger inte mitt namn. Ja, Joakim heter jag. Ja, vad bra. Då ska jag gå in och ringa polisen. Ja, men du har ju en telefon i handen. Ring polisen med den. Ja, jag har ju numret där inne direkt. Ja, 114 14. Nej, nu är det så att du har gått här och tagit foto. Ja, min bil står parkerad där borta. Den, du kan gå och fota numret och sen kan du kolla upp den på nätet också. Det är nämligen så att den platsen har du tagit reda på, för den har ju upplåtit till våra gäster. Ja, ja, men nu stod det ingen där. Men sätt en parkeringsbot på den, se om du hinner före mig. Jag behöver inte göra det. Nej, men alltså om det var så jävla viktigt. Ja. Om man går in här och... Vadå in här? Detta är en väg, allmän väg. Vad fan gnäller du över? Varför tar du foto? Säg till Jasenka. Säg till Jasenka att jag står på en allmän väg. Står på en allmän väg som är kommunens, ja? Ja, och jag fotograferar bäst fan jag vill. Ja, men det är ju flickor där. Ja, men det sa du inte innan. Jag har dig, alltså. Du sa att det här var privat och det här var... Nej, vänta, det, privat sa du inte. Du sa att det här var skyddat område, sa du. Jag sa att det här är ett vandrarhem där folk bor, och man kan inte, med tanke på allt det här med bränder och skit som har varit, så vill vi inte ha en massa löst folk. Nej, och du skriver lagen här då, eller? Nej. Så att om jag står här med en kamera så innebär det att jag kommer sätta eld på detta, eller vad är det du säger? Nej, det vet du inte. Men du har inte en jävla aning om det. Så du menar att alla människor som går omkring med en kamera och fotograferar på allmän plats kan vara förmodade mordbrännare? Det är nämligen så att vi har haft jättemånga folk som har varit här och fotat. Och de har kommit in och sagt, vad kul! Vad fint! Ja, men jag har inte jobbat här. Jag har inte jobbat här. Och de har kommit in och frågat, är det okej att vi tar lite foto här? Och de har kunnat ta foto. Det är inte helt okej. Normalt sett brukar jag göra det, men nu fanns det inte en käft där ute. Och det är inte alls öppet, eller hur? Jag kan inte gå in i en byggnad och fotografera. Nej, det är okej om jag tar bilder på dig? Nej, det är inte. Ja, men du har inget val. Nej, tyvärr. Det är inget okej. Så att det är bara så. Jag står på allmän plats. Det är inte okej. Nej, men jag står på allmän plats. Du vet mitt namn. Jag heter Joakim. Vad heter du? Jag kommer att lämna in detta här till... polisen och Jasenka. Hälsa Jasenka från mig för övrigt. Vi sitter i samma nämnd.